Hej, välkomna till en ny video. Idag ska jag rida med i snurr med silver. Ska du rida på silver i snurr? Ja. Ja. Då ska vi fixa i ordning den här lilla herren. Hallå Silver! Och lilla rumptäcket är på nu. Det får han ha när han är ute nu när det är kallt. Du är så fin. Du är väldigt engagerad i ditt borstande. 100 borst ska man göra, va? Ja. Det har väl Julia sagt, va? Ja. Mm. Då får du vara med och göra 100 borst. Yes. Du är redo? Mm. Nu börjar vi. Kom med lilla syrran också. Och pappa. Och pappa. Hur många tag gjorde du precis med er då? 100. Du får ta den här istället, Mila. Den får du ta där. Silver vill inte ha den där. Här, vi kan byta. Ta den. Så, den kan du borsta. Men jag tar du på dig väst och grejer så kör vi. Går det bra, Mila? Mila som kör framskrittningen idag. Visst med jag. Tror du han kan få trava lite snabbare? Ja. Bra. Kolla hur fint han lyssnar på dig nu. Och så lite snabbare igen. Jag försöker gå ikapp dig. Tack för att ni tittade. Ge oss en tumme upp och kommentera. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!